det vi har gjort är att vi har byggt upp först en aluminiumstomme under alltihopa för att få den så lätt som möjligt. Och sen har vi 2 skikt limmat på frigolit med aluminiumband emellan för att det ska kunna hänga. Och det här är för att få den så lätt som möjligt. Och den här väger, alltså hela den här stora här borta, den väger då inte, kan vara 100 kilo plus minus 10 kilo. Och det är rätt häftigt alltså. Det finns ett moment i det här som man glömmer bort. Det är att man aldrig är riktigt helt säker på att det ska funka förrän man är där. Scenografin blev exakt